Action. Då kör vi, vet du. James Bond, Gunnar Schäfer. Exakt enligt Skatteverket. Nils Gunnar. Har du ett legitimation? Bond James. Har du körkort så jag kan se? Ja, ja, självklart. Men du, vilken är den bästa Bondfilmen då? Alltså bästa Bondfilmen, det finns ju många som har olika synpunkter. Men om du säger så här, jag ska ta med mig en Bondfilm till en öde ö. Ja, ja, som man ska se. Alltså får du ha till en TV gånger. Eller då. Ja. Ja. Nej, men jag vill nog säga att GoldenEye är ju den filmen där man tar in Bond i nutid. Alltså, vad hittar du grejerna? Det är ett sökande som allting annat. Alltså, allvarligt talat, det här är ju... Ja, det är hur mycket får jag köpa? Det är... När det gäller att vara barn så får man aldrig nog, va? Man vill ha dockor, man vill ha prylar, man vill ha böcker, man vill ha... Är det egen bok jag skrivit? En fadersgestalt. Men du tänker så här, James Bond, är det din pappa eller är det du? Alltså, det är ju både och. Okay. Min pappa är ju Johannes Schäfer där. Ja. Och det är han som är försvunnen då, sedan 1959. Och Ian Fleming är ju min plastpappa, har det blivit. Jag tänkte vi skulle titta lite grann på en liten snutt, filmsnutt faktiskt, i biosalongen här. Åh! Är det sant? Eller? Ska bara se. Åh, vad bra! Jag har faktiskt en surprise till dig här. Okay. Som jag tänkte visa dig här. Jag får på den. Vi kan kolla in den så länge. Ja. Fruktansvärt bra toa. Vi har alltså Sean Connery. Vilken Sean Connery. Sean Connery himself. My name is Bond. James Bond. Shaken Nasr. Yeah, of course.